jag som politiker med oss. Ja, jag vet. En SM. Jag har faktiskt inget problem. Tycker du det är ett bra skämt? Ja, får vi höra det då. Det var en eller det är en rolig historia. Det var en lärare som gick med tre killar till rektorn. Hon var så arg, hon sa nej, nu får du ta hand om dem. Jag orkar inte med andra. Och rektorn frågade, okej, men vad har ni gjort då? Så hon började, jag heter Marcus och jag heter Sten i kväll. Han bara, jaha, men det låter inte så bra. Vad du då? Vad har du gjort? Vad gör du då? Jag har kastat sten i sjön. Vad heter du då? Jag heter Sten. Vad är det att kasta i sjön? Hemskt vilket kört det var. Det går jättebra. Det är WhatsApp. Har ni problem där i hörnet? Nej, ni fixar det där. Kom igen nu. Har du en liten kvadratdisk? Nej, allihopa ser ut ungefär likadana. Kom igen nu. Okej. Men det där. Det enda som man får inte säga om man har det. Nej, men får inte lägga det uppåt så. Kom igen, ni kan det där. Ja. Här. Ja. Här. Titta. Snett. Kom igen då. Jo då. Ja, och så nästa. Den jättelånga där bort till vänster. Så, bra. Hurra! Vad fint det blev. Nej, får ja. Man lägga så snett? Ja, bara det tätt. Ja. Hej. Fyra ben högt och sträck ut sig. Det är ryssen är det. Det här. Att hålla så här, det är räkan. Och det här är katten. Ja, du gjorde katten. Det är fyra ben högt och du sträckte ut sig. Det jag menar. Jättebra. Jag ska dubbelkolla med mamma och pappa, men ja. Är det 85% säkert barn? Jättebra. Vi får hjälp utifrån på lördag också, så att det blir inte lika tufft. Frida och Agnes och Maltea är det som jag inte... Ni får fundera på. Hej Eva! Är det 10 kvar? Men ja, ja, men nu är det 10 kvar. Där får du väl plats med där uppe, Saga? Jag får inte plats. Nej, men du kan ju flytta på dig. Lite. Jag tror att han har lite jobbigt där. Ja, det är bra. Så går det där inne. Går det bra? Går det bra? Ska du försöka få upp den där alltså? Är det på plats? Kommer ner här då.
Hör Agnes, får du komma fram? Vi ska fika. Ja, ja. Hon kommer väl fram vid jul. Det är fyra delar upp till du sträcker ut sig. Nej, ryssen är det. Det här. Att hålla. Så här. Fyra delar upp till du sträcker ut sig. Det är jag med. Nej, ryssen är det.